Välkommen till Kungsholmen. Ja, vill du följa med in? Ja, men absolut, kom. Jag kan visa dig massa anledningar att börja här. Kom då. How dare you? We are KGF and we strive to be the driving force to help this school become a more sustainable place. We work with both teachers and students and we just hope to be there for people that have an interest for the environment and to really help that interest grow and turn into action. Tja, välkommen till Kungsholmen gymnasiums idrottsförening. Idrottsföreningen har väldigt många olika sportsaktiviteter på skolan. Från handboll till amerikansk fotboll till cheerleading. Vi har 7 olika sportslag, vi anordnar klassturneringar och vi försöker förena skolan med sport. Hej, vi är K-Science-skolans skoltidning och medieförening. Vi har väldigt mycket blandat arbete mellan skoltidningar och vi har en hemsida, en Instagram, en YouTube-kanal där folk i skolan kan komma och göra väldigt mycket blandat arbete som att starta filmprojekt från att starta filmprojekt till att podda och skriva artiklar. Det är typ det. I'm gay. Vi är KG Pride och vi står för HBTQ-personers rättigheter i skolan men också utanför. Vi ordnar evenemang så att alla kan känna att de har en trygg plats att vara på och kan vara sig själva i skolan. We're Kungsholmen's Debating Society and we meet every week to have debates and lectures, and we teach like the new people how to debate. We also go to different tournaments around the world. We won the national championships in Sweden 2 years in a row. And if you'd like to learn more about debating and how to speak in public, then you should join Kungsholmen's Debating Society. Jolly good to see you, sir. We are the Minecraft Associations. Care to join? Of course you do. But be aware, you will have your buttocks handed to you in the PvP arena. Good day. Good day. Hi, we are Kungsholmen Art Society, CAS. We help people to learn art, all kinds of arts. We have drawing, painting, sculpturing, and you don't have to have any kind of background to be able to learn in our association. And we hope you come to spread joy. And remember, Earth without art is eh. Thank you. Så KG:s elevkår är någonting som sammanhåller alla tre sektionerna på skolan. Någonting som gör att alla elever kan känna att de tillhör någonting större. Oavsett vilken linje eller vilken sektion man går i. Det är någonting som gör att det akademiska inte tar över skolan. Utan absolut, det är ju viktigt, men det gör skolan till någonting mer än det. Det gör det lite roligare helt enkelt. KYSS är Kungsholmens Young Scientist Society, det är skolans vetenskapsförening. Vi arbetar med att främja intresset för vetenskap helt enkelt. Det handlar om labbar, föreläsningar och annat skoj, stipendier och sånt som vi tycker är intressant helt enkelt. Ja, vi har olika diverse intressen inom liksom, styrelsen då. Så Justin här, han fokuserar väldigt mycket på teknik eftersom han är väldigt djupt intresserad av det. Vi har också medlemmar i styrelsen eller föreningen som då föredrar till exempel kemiska eller mer biologiska eller fysikintressen. Så då gör man helt enkelt som det som man tycker är intressant. Precis. Och vi har ett ganska bra urval i styrelsen så vi har hållit på med ganska mycket olika saker. Precis. Helt enkelt. Ja. Fentopia. Hej, vi är Kungsholmens gymnasiums feministiska förening som driver frågor kring intersektionell feminism. Vi anordnar workshops och temaveckor och kämpar för att skolan bara ska bli en så bra plats som möjligt för alla involverade. Ja, exakt. Liksom.
Hej, vi här är Amnesty. Just nu har vi en namninsamling för lite folk här som sitter illa till och behöver er hjälp. Så vi gör lite olika saker i kampen för mänskliga rättigheter. Ja, det här är vår grupp.